Hej Sommarsverige, Willem Douglas här, generalsekreterare för KAK. Nu har sommaren rullat in i Sverige och många av oss ger sig ut på vägarna så här i semestertiderna. Försäljningen av nya bilar slår rekord i Sverige och även för KAKs del har första halvan av 2016 börjat jätteframgångsrikt. Våra förare skördar framgångar både på racingbanor i Sverige och utomlands, vilket är jätteroligt. Vi jobbar aktivt för att säkra återväxten inom svensk motorsport. Och tävlingen Carl Philips Racingbokal är en viktig plattform för alla unga förartalanger inom go-kart. De sociala klubbaktiviteterna har fått en rejäl nytändning under året och vi har fler mingel och fester planerade framöver under året. Expertrådet fortsätter sitt arbete kring framtidens bilism genom artiklar, konferenser och inspel till olika beslutsfattare. I sommar kommer man bland annat att finnas på plats under Almedalsveckan med ett eget arrangemang. Nästa vecka är det dags för en av årets höjdpunkter, nämligen Midnattssolsrallyt, i år med Vimmerby som centralort. Det blir en folkfest utan like, kan jag lova er, så tveka inte att titta förbi om du har möjlighet. Med detta vill jag önska alla bilvänner en trevlig sommar och kör försiktigt.